där, då ska vi ringa dopingjouren och kolla vad de vet om ämnet. Så ni kanske får bättre förståelse för vad det är. Joel, dopingjouren. Tjena Joel, det här är Mastak från MMA-nytt. Tjena, visst var det du som ringde förut också? Ja, exakt. Stämmer. Ja. Jag glömde att vi stänger jourtelefonen liksom klockan 4. Ja, jag kom på det när jag ringde upp. Okej, ja, vad bra. Okej, ska vi köra? Absolut. Du vet redan vad det gäller tydligen. Jo, men det har varit mycket prat om DMA eller geranium i flera månader. Okej. Vi har haft många samtal som rör sig om kosttillskott som innehåller det här och folk som har tagit det. Och sen som när det har blivit mera känt att det är dopingklassad substans i den här, i de här produkterna, så har folk blivit väldigt skraja naturligtvis. Vad är det, har du lust att berätta vad det är för ämne? Ja, det är det som man inte riktigt vet. Vad man vet är att det är ett centralstimulerande ämne. Ungefär som, det ligger i samma grupp som efedrin och adrenalin. Det sätter alltså kroppen i ett slags hypertillstånd. Men så mycket mer vet man inte. Det finns ju väldigt lite forskning kring den här substansen till exempel. Okej. Okay. Du sa DMAA och sen sa du geranamine. Ja. På Wikipedia finns det ännu fler namn. Oja, det finns massvis av namn. Det finns både handelsnamn, substansnamn och generiska namn. Så det finns en uppsjö av olika namn för det här. Och det finns ju också kemiska namn för det. Hur ska man som idrottare ha koll på vad man stoppar i sig då? Problemet för en idrottare idag, och det jag också tycker är, vad ska jag säga, oschysst mot både konsumenter och idrottare, är att det är så mycket som döljs i innehållsförteckningarna på helt vanliga kosttillskott. Ibland när jag tittar på innehållsförteckningar så kan det stå väldigt svåra beskrivningar, kemiska namn, generiska namn, för någonting så enkelt som melon eller maskros. Mm. Så att om det är någon som har i ett otillåten substans, väldigt ofta så gömmer de det här bakom ett väldigt svårt namn som man först inte hajar till för. Men och problemet inom idrotten, så är det ju så att du som idrottare har ett eget ansvar att se till att du vet vad du stoppar i dig. Och det är därför jag inte tycker att det är riktigt schysst av producenterna till alla kosttillskott att skriva svåra formuleringar för vad det egentligen är för något. Har du någon förklaring varför de gör på det sättet? Generellt vill de ju bara tjäna pengar för det första. Ofta så skriver de ju ofta något svårförståeligt för någonting som egentligen är helt verkningslöst. Men man ska tro att det är potent och har väldigt stor effekt. För att man ska komma ihåg att de allra flesta kosttillskott är onödiga och väldigt effektlösa för människan. Det andra är ju att ofta vill man inte skriva direkt att man har lagt i en otillåten substans i kosttillskottet. Men om ämnet är olagligt och alltså, kosttillskott är verkningslöst, varför har man det ens i det här? Varför använder man det här ämnet överhuvudtaget för då? För att det ger ju, alltså geranium i sig är ju ett uppiggande medel, precis som adrenalin eller efedrin. Men i de här kosttillskotten, finns det så pass stor mängd av det här ämnet så att man känner av det? Det vet jag inte. För att kunna avgöra det så måste man analysera produkten. Jag vet att Riksidrottsförbundet har lagt ut på sin hemsida att det är vissa produkter som innehåller geranium, till exempel GAP 3D eller crack. Mm. Det är ju två exempel, men hur stora mängderna är, det vet jag inte. Men jag har ju själv pratat med personer som har ringt in till oss på dopingjouren
och säger att när de tar preparatet så får de, så känner de en ökad stimulans i kroppen. Ja. Sen om det beror på en förväntanseffekt eller inte, det kan inte jag svara på. Mycket kan ju vara psykologiskt också. Definitivt. Jag tror att det allra mesta kring kosttillskott handlar om en placeboeffekt. Jag menar, ger jag dig en tablett och så säger jag så här: okej, nu kommer du kunna fightas i 10 ronder utan stopp. Då tror jag att du i alla fall kommer orka längre än vad du hade gjort om jag inte hade sagt det här. Ja. Förstår jag vad jag menar? Absolut. Att många tar ju pulver och piller och dricker. Och jag tror faktiskt att det positiva är att man kanske orkar längre på träningen. Men jag tror också att många av de här kosttillskotten egentligen inte gör någonting. Förutom har en placeboeffekt. Jag är helt opartisk i det här. Jag är varken för det David har gjort eller emot det David har gjort. Jag försöker bara ta reda på så mycket som möjligt för att våra tittare ska förstå vad som har hänt och vad det här ämnet är. Ja. Det jag försöker ta reda på också är att av det här ämnet, alltså har David stoppat i sig en tablett och åkt fast på dopingkontroll, eller måste det ha varit ett pågående missbruk så att säga för att det ska ses i blodet? Nej, jag tror att det beror på när man testar någon. Har man den här typen av piller sitter ju inte kvar speciellt länge i kroppen. Det kan handla max om några dagar, tror jag. Okay. Så är det oftast för den här typen av centralstimulantia att det sitter inte kvar i kroppen speciellt länge. Jag tror att han har precis tagit det innan han blev testad. Eller är väldigt tajt in på själva testningen. Sen om han har fått i sig det av misstag eller ätit det väldigt länge, det vet jag inte. Då måste man, det kan man ju ta reda på hur stora mängder han hade i hans urin. Mm. Och det vet inte jag. Nej. Men det räcker ju med, för att idag är ju dopinganalyserna så avancerade så man kan ju se små metaboliter. Det räcker ju. Det räcker med att hitta pyttelite, som i fallet med Alberto Contador, den här klippen. Det man hittar i hans urin är ju mikromalt med klenbuterol. Mm. Men det räcker för att han eventuellt ska stängas av. Ja, exakt. Och inom idrotten ser det ett problem att det räcker med att man hittar en mikroskopisk bit, men inom samhället och i civillag, då måste ju en advokat överbevisa att man har tagit det med uppsåt, att man visste att det var dopingklassat. Ja. Så det är mycket ansvar man har som elitidrottare? Det är alltså, de reglerna som gäller inom idrotten är ju hårdare än det som gäller inom samhället. Ja, det känns som att man ska börja läsa på köttbullförpackningen för att se vad de innehåller. Ja, alltså till exempel, pratar du med någon som Björn Ferry, den här skidskytten, han skulle aldrig i livet ta ett kosttillskott. Han skulle aldrig i livet ta någonting som man inte vet vad det är. Men man kan ju fråga sig här nu, Bjelkheden tycker jag inte är ett bra exempel, men jag tycker att Alberto Contador är ett bättre exempel på ett exempel där man faktiskt kan börja fundera på, vågar jag gå ut på restaurangen eller inte? Ja. Nu tror jag att det är ett extremt exempel. Ja. Men just kostutgott, och det vi säger det på Dopingjouren, Riksidrottsförbundet säger det, Livsmedelsverket, Läkemedelsverket, Konsumentverket, att man kan inte lita på kosttillskott för att det finns ingen granskning, ingen kontroll, utan det är bara helt fri marknad. Och om du ska prata kosttillskott till dina läsare, så är det viktigt att säga att ingen kontroll finns, att det finns ju alltid en risk att man kan åka dit. Så att om man vill vara helt säker som idrottare, speciellt om man blir testad, då ska man inte ta några kosttillskott. För att studie efter studie visar att det är mycket kontamineringar i kosttillskott som utgör sig för att vara schyssta och tillåtna. Varför är det så? Att det är ingen kontroll? Mycket bra fråga. Det här är ju Livsmedelsverket. Alltså kosttillskott är ju klassade som livsmedel. Mm. Och det är Livsmedelsverket som har ansvar för kontrollen.
Men alla hänvisar bara till producenten av kosttillskott. Så producenten ska egentligen garantera att det han producerar är schysst. Men när alla som säljer det, butiker på internet eller till och med fysiska butiker, de har väldigt små, väldigt litet ansvar egentligen för vad man säljer. Ja. Man ska egentligen, alla som säljer kosttillskott ska deklarera det till sin kommun. Men det gör man inte, och vad jag vet får man inga reprimander för det heller. Davids kosttillskott-sponsor har ju dragit tillbaks all sponsring. De har ju tagit avstånd från allt det här. Det väcker ju misstankar igen som privatperson. Hur då menar du? Att de har tagit avstånd från honom. Att de vill inte veta av... Nej, om de är smarta så är det såklart att de gör det. Ja, men... det som... Det behöver inte vara deras kosttillskott som har gjort det. Han kan ju ta ut något annat. Men jag kan tänka mig att alltså, den idrottare som blir påkommen med dopingklassat ämne, han får ju väldigt svårt att, om man ska prata prestige och pengar och reklamutbud och sådär, liksom, eller sponsring. Det är ingen som vill sponsra en dopad kille. Nej. Men det finns ju många exempel på det, och vet ju folk som inte vågar åka till Sverige också för att de är rädda för att bli testade. Mycket inom kroppsbyggarvärlden till exempel. Så det är beklagligt. Jag vet ju inte om Bjelkheden har tagit något kosttillskott med uppsåt eller inte. Han vet att dopingklassat. Men vad jag tycker är att om man vill äta ett kosttillskott för att optimera träningen och vill att man ska vara laglig och att det är tillåtet med. Jag tycker det är tråkigt för konsumenten att kosttillskotten inte är bättre reglerade. Ja. För jag tycker det inte är schysst helt enkelt.